heter Joakim Nordberg och jobbar på Äckerlinjen som kökschef. Äckerlinjens matfilosofi är ganska enkel. Det ska smaka gott, det är liksom huvudsak. Och sen att vi jobbar med bra råvaror och gärna råvaror från vår närregion. Små producenter och produkter som tillverkar de här, och då blir det liksom mera hemlagat och mer liksom känsla för det man lagar jämfört mot massproducerade produkter. Kvaliteten är ju oftast bättre om man får en närproducerad produkt. Musk och rökeriet till exempel, så de röker ju liksom helt enligt gammalt hantverk egentligen. Grunden är ju oftast att vi får tag i en bra råvara som vi kan liksom producera en trevlig meny ifrån. Och får man nu också en lokal råvara, så är det ju också väldigt roligt. Vi har en gammal kapten som är pensionerad för många herrans år sedan, och han plockar väldigt mycket svamp åt oss. Det klassiska är ju egentligen buffé, den är ju enligt klassisk stil, och där får man ju plocka in lite nya influenser. Bland annat har vi Paul Svensson här med och fått lite inspiration från han. Och ja, det är väl en yrkessjukdom där inom de flesta yrken, att när man är borta någon annanstans så ser man ju liksom vad man kan ta med sig hem och modifiera om hemma. Just åländska specialiteter så är ju mycket såna här gamla klassiska grejer. Det är fisk och det är vissa brödsorter. Vi är ju i närheten både av Sverige och Finland, så det är ju liksom en kombination av svensk matkultur och finsk matkultur. Det är ju liksom båda det, om man säger så. Det som gör att Äckerlinjens mat är så otroligt bra, så är att mycket kärlek bakom från kockarna, kallskänkorna, och engagemang och intresse. Plus en bra råvara. Då får du ett bra resultat. Man får äta en rätt i resten av ett liv, så blir det nog gröt. Vi köper från olika leverantörer som vi har som huvudleverantörer. Sen får vi också in de här mindre leverantörerna som är de lokala producenterna. Det är ju många som ringer upp och som är lokalproducenter och som har sett att vi använder mycket lokalproducerade produkter och vill sälja och visa sina produkter för oss. Vi ser dem ju inte bara på ett papper, utan vi verkligen hanterar dem också med i produktionen och ser hur de fungerar och hur kvaliteten är och följer mer av upp det då liksom på plats hela tiden. Det roligaste med det här jobbet är när en gäst är väldigt nöjd med det man har lagat för dem. Och man känner att det är lycka i kroppen. Vårt matskapande är ju att vi kombinerar olika smaker som vi... Den ena kommer på den ena saken och den andra, och så börjar man bolla och så kombinerar man ihop det, och till slut blir det en rätt. Så alla är liksom med och skapar någonting. Så det blir någonting som blir bra ut till gästen sen till slut. Det sker ju mycket hantverk ombord. Vi lagar ju det mesta i vårt eget kök. Allt från fonder till långkok, kokar i ugn på nätterna, kokar på dagarna i kastruller och liksom lagar helt traditionell matlagning från grunden. Teamwork är ju och när man jobbar i ett kök, för det är gästen som är i fokus, och gästen får inte liksom vänta på maten, och då får man hugga in när det behövs. Antingen i hela kartspisen eller i päronskalar, rumme eller i kallskänken, att där det behövs hjälp så får man kliva in. Vi har väldigt bra samarbete sinsemellan, även på dagarna och även på fritiden, att vi är väldigt sammansvetsat gäng, och därför funkar det också så bra. Vi jobbar alla för en för alla. Vi har här ombord 4 restauranger för alla smaker och tillfällen. I fören har vi buffé Bornholm där vi serverar skärgårdsbord. I midskepp så har vi à la carte restaurang Rosbyggen där vi säljer menyer, specialmenyer, à la carte menyer. Och i akten har vi cafeteria Changsun där vi lagar husmanskost och bakverk, kaffe och etc.
Och i akta ovanför Café Changsun så har vi Bistra Byholma där vi serverar grillrätter och kaffe och smörgås och bakverk också. Vår vision och vårt mål är att ha Östersjöns bästa mat. Det ska smaka gott på riktigt. Den viktigaste personen på en båt, så det är nog inte kapten det, utan det är nog köksmästaren det. För vad vore en kapten utan att ha mat i magen?